Hej och välkommen tillbaka, Willis här. Jag ska gå igenom Part Design och det här verktyget som heter speglad eller som heter Mirror. Och det verktyget har lite andra funktioner som man kan jobba med. Nu finns Mirror även i Part arbetsbänk. Det ligger det här borta. Och det finns även i Draft Workbench. Och då ligger den, där borta ligger den. Sen kan man även då använda klon här sen att också spegla, men det ska vi ta i nästa steg. Så vi ska titta lite grann nu på Part Workbench, hur man använder Mirror i det. Och då har jag skapat en litet block här. Vi lägger en liten skiss. Och jag ska börja med att lägga en skiss i XY-planet här borta. Alltså inte centrerat utan lite vid sidan om. Och trycker på close. Vi ska padda upp den så där 10 mm räcker och trycker OK. När man använder Mirror i Part Design så har man ingenting markerat här på vänster sida. I de andra arbetsbänkarna så markerar man det man vill spegla. Men inte i Part Design. Utan där väljer man då ha 0 där och så klickar man på Mirror. Och här ser man då första lilla default eller första lilla felet som uppstår. Och det har att göra med att i Part Design så krävs det att den är kopplad till en yta. En face. Och det är den inte här. För att om ni tittar så la jag sketchen lite vid sidan om den här linjen. Och när man speglar i Part Design så är den vertikala linjen default. Och har man då det här avståndet så lägger han det lika mycket åt andra sidan och det fungerar inte. Om du skulle hamna i det här läget att du vill ha speglad så finns det alltså en möjlighet här på plan, vertikal skiss och så väljer man en referens istället. Då klickar man på referens och så väljer man den ytan man vill spegla. Där exempelvis. Eller den ytan. Och då är det så här att när du har valt en yta här. Vi kan titta på referens. Så där. Och så har vi horisontellt. Vi har en vertikal axel. Ska vi se, vi ska plocka tillbaka den. Vi tar en referens som vi sa där. Och när du har gjort en sån här placering och så tittar man här nere så ligger de du har gjort tidigare ligger sparade i en liten lista här. Eftersom du har använt den här en gång då ligger den här nere i listan. Så det kan vara bra som ett litet minne. Vi tar och trycker cancel där. Vi går in på den här sketchen och dubbelklickar. Och sen plockar vi ner vår lilla sketch. Vi ska ta bara och sätta ett avstånd på den där. Så där. Och så flyttar vi ner, lägger ihop den så att den ligger i centrum där. Så där. Och så trycker vi close. Nu har vi alltså placerat den. Vi kan klicka här på visa axelkors. Så ser vi att den ligger där den ska vara här. Nu om man då väljer ingenting markerat här borta och så klickar man på spegling så går det alldeles utmärkt. Eller att man väljer då en referens. Som sagt, det är samma visa som på de andra. Vi väljer en referens. Där. Trycker vi cancel igen. Så. Då vet vi hur det fungerar. Att den måste ha kontakt för att det ska fungera i Part
Design. Nu lägger vi en liten detalj på här. Vi ska lägga en liten skiss. Och då kan vi göra en hexagon, kan vi göra där. Och trycker close. Och så paddar vi ut den, eller förlåt, pocket. Sådär. Trycker OK. Nu ska jag spegla den här bilden. Och då klickar vi som sagt ingenting markerat och så klickar vi på speglingen. Då kommer även pocket med som en giltig del så att säga att använda. Men man kan inte flytta en tom yta till en tom yta. Det är omöjligt. Men däremot om vi gör så här att du väljer att du vill flytta det här blocket. Du väljer blocket och trycker OK. Då landar blocket där. Och så väljer man stopp. Vi klickar på att du ska spegla. Pocket. OK. Då går det alldeles utmärkt. För då finns det en yta nämligen som du kan ta bort ur. Vi klickar på cancel igen. Vi kan väl också säga att man kan använda, ska vi se här, vi ska ta och klicka tillbaka där. Jo, man kan alltså använda även klonverktyget men bara på tomma ytor. Så exempelvis om jag nu väljer pocket, alltså hela den här plattan, och så gör vi en klon på den. Här borta har vi den. Och sen högerklickar jag och så omvandlar jag våran klon där. Och drar ut den. Då ser ni att den är likadan. Så ska jag snurra den här exempelvis. Så kommer den på fel sida. Detaljen. Så det här är inte så jättebra. Men däremot om man har en helt tom yta. Eller en tom platta så kan man ju använda det. Det var bara en liten parentes. Då går vi tillbaka och backar vi tillbaka till pocket. Så där. Vi kan ta framåt pocket ska vi ha där. Och så ska jag se till att vi får den lite så där snyggt. Nu lägger vi en detalj till här i. Vi ska ha en liten skiss till. Och där gör vi då en cirkel. Och så tar vi och paddar upp den. Vi tar den 20 där. Så. Och sen ska man då, här kan man ju som sagt, nu finns det 3 detaljer när vi ska spegla. Vi klickar på spegling, då ser vi att då har vi både pad som är plattan, pocket, hålet och pad är den här lilla detaljen. Och här kan man ju välja då, trycker OK. Vi tar pad, eller alltså plattan och pocket och OK. Så ser vi, då har vi flyttat över bara plattan och våran lilla pinne som sticker upp där. Vi trycker cancel igen, ska visa en liten fin finess till. Och vi tittar på pad, dubbelklicka på den sketchen. Nu ligger ju den som ni ser här nere, vilket innebär att man måste visa snitt, så vi kommer ner dit. Och så gör vi en linje. Vi ska göra 2 linjer. Vi gör en. Där gör den. Och så tar vi en till. Där. Vi gör om de här till construction lines, alltså blå linjer. Och så trycker vi close. Vi använder våran spegling. Och så trycker vi bara på pad här. OK. Och då ser vi, den har ju gått och som vi har sagt tidigare rakt över till andra sidan. Det finns ingenting att bygga på, vilket gör att det blir fel.
Det finns inget fäste för den. Men nu om vi går in på plan här borta, så finns båda de här construction lines som vi har gjort. Tar man ettan, och ser ni, då speglar den ligger här och speglar den över dit. Och väljer man tvåan som vi hade här, så speglar den över dit. Så här kan du själv bestämma genom att sätta lite såna här construction lines och flytta delarna som man vill ha dem. Vi tar och trycker cancel igen. Så. Och sen tar vi och väljer att vi ska klona allt, eller inte klona, spegla alltihop. Vi markerar den och så tar vi alltihop. Okej, där har vi nu fått en detalj som är likadan. Och sen trycker vi OK. Och här ser vi mirror längst ner. Markera den. Och sen ska vi lyfta upp den där så vi ser. Då står det Part Design Refine. Och där står det False. Och då kan man välja True där. Och då ser vi, då har han smält ihop de här två väldigt snyggt. Det man ska tänka på nu, här kan det bli, man ska vara försiktig och göra det här. Därför att det är fortfarande, det kan bli att du får någonting som heter topologiska problem här. Att de börjar flytta sig. Så var lite försiktig. Men vi ska göra en liten test. Så vi lägger en liten skiss. Och så hämtar vi den här 3-punkters funktionen. Och så gör vi en liten skiss där. Och trycker close. Vi kan göra en till. Close. Och så trycker vi pocket. Så där. Då ser ni att man kan fortsätta och jobba lite grann. Men det kan bli problem. Jag vill inte säga att det alltid blir det. Men ibland kan det bli så att det kolliderar med det du har gjort. Jag hoppas att det här var till glädje. Och sen ska jag fortsätta med lite nya filmer om de andra verktygen också. Tack för att ni har lyssnat. Hej och tack!